Har du noen gang kjøpt en produkt som du ikke er nøyd med? Og kjenner du lura? Hører du ikke oss på rea? For vi er på din sida. Mange har mejlat til oss og undret. Stemmer verkligen det som står på mjölkpaketen? Vi har träffat Linus och han känner att han har blivit lurad. Berätta, vad var det som hände när du skulle dricka O'boy häromdagen? Jo, ett paket mjölk. Det brukar alltid räcka till 5 glas O'boy. Men en morgon när jag skulle hälla upp mjölken så räckte inte mjölken. Och ja, då blev min O'boy jättestark. Hur kändes det då? Ja, det kändes inte så bra. För vill man ha sin O'boy lagom stark så vill man ju ha sin O'boy lagom stark. Vi på rea, vi bestämde oss för att göra en provmätning. Vi gjorde så här. Vi köpte 10 mjölkpaket och ställde vi upp innehållet i varsitt lite mat. Och det visade sig att det kan faktiskt skilja flera milliliter mellan det mjölkpaket som det är mest i och det som det är minst i. Vi följde med Linus till chefen för mejeriföretaget Arla. Linus köpte ett mjölkpaket från er häromdagen och det var alldeles för lite mjölk i paketet. Så Linus O'boy blev jättestark. Vad tänker du göra åt det? Ja, det här är naturligtvis inte bra, utan vi har sett över våra rutiner och sen ni ringde så har vi sett till att det alltid är exakt lika mycket mjölk i mjölkpaketet. Bra, för vi tänker fortsätta mäta. Ja, gör det, gör det. Frågan är om man verkligen kan lita på chefen för Arla. Han kanske får sparken nu när vi på rea har avslöjat hur han lurar alla oss barn. Men vi vet en som har mer makt än honom och vi hoppas att han kan hjälpa oss. Kom Linus! Kom! Det är en jättetråkig historia det här Linus. Jag känner verkligen med dig. Jag kan känna igen dig också. För att jag vet att drottningen, min fru alltså, hon hällde ju lättmjölk i min O'boy en gång. Och det var jätteäckligt. Jag är faktiskt på att kräkas. Men du som är kung, kan du se till att det här inte upprepas? Ja, absolut. Jag sa ju det till drottningen att bara mellanmjölk från och med nu. Möjligtvis rödmjölk. Och det har hon hållit. Så att, ja, det är bara att hålla tummarna att det löser sig. Nu har kungen skrivit på det här kontraktet. Och det betyder att om det är för lite mjölk i paketet någon mer gång, då måste kungen abdikera. Och det betyder att han måste sluta på sitt jobb och bli en vanlig människa. Bra va, Linus? Det var allt för den här veckan. Nästa vecka ska vi träffa Matilda som fick för mycket vatten i sin saft.